alive. Sådär, nu är vi live igen. Det har varit lite fail förut, så, men nu är vi live igen. Så gå in på Swistar. Nej, vi går inte dit. Vi går till Anarchy. Ja, men vi ska gå snabbt. Vi kommer tillbaka senare ikväll. Nej, vi skiter i det här. Jag stänger av min dator.